Ja, vi ska fortsätta med inte så mycket räkning. Implikation och ekvivalens. Vi har ett påstående så här. Jag bor i Sverige. Det är fakta. Då ska vi fundera. Betyder det att jag bor i Europa? Om jag bor i Sverige, medför det att jag bor i Europa? Ja, det gör det. Därför att Sverige ligger i Europa. Då gör vi en implikationsfil. Som innebär att det medför att. Så jag bor i Sverige betyder att jag bor också i Europa. Så implikationsbil. Begrepp nummer två, ekvivalens. Vi har ett påstående så här att idag är det måndag. Innebär det att imorgon är det tisdag? Ja, det gör det ju. Därför att efter måndag så kommer tisdag. Då gör vi oss en implikationsbil till höger. Om vi vänder på saken. Vi tänker så här att nu vet vi så här. Vi vet att imorgon är tisdag. Innebär det att idag är måndag? Ja, det gör det ju. Så då gör vi en pil åt andra hållet också. Så det blir pil åt båda hållen. Och då kallas det för en ekvivalens. Det vill säga det gäller åt båda hållen. Därför att jämför vi det med den där uppe med Sverige och Europa. Om faktan är jag bor i Sverige så medför det att jag bor i Europa. Det stämmer ju. Men om vi vänder på det och tänker att jag bor i Europa. Betyder det att jag bor i Sverige? Ja, det kan ju göra det. Men det är inte säkert. Jag kan ju bo i ett annat land i Europa fast inte det är Sverige. Det gör att jag kan inte göra en pil åt vänster utan bara åt höger. Så det är skillnaden mellan ekvivalens och implikation. Att den ena gäller åt båda hållen. Den andra gäller bara åt ett håll. Så nu ska vi sätta upp symboler som stämmer mellan de här påståendena. Så vi tänker, himlen är täckt av moln, det är faktan. Innebär det att solen inte syns? Ja, är det tjocka moln, vilket vi tänker oss, då innebär det att solen syns inte. Så då tar vi en pil åt höger. Vi vänder på det och tänker att faktan är att solen syns inte. Innebär det att himlen är täckt av moln? Ja, det kan göra det. Men det kan ju också vara att det är natt. Att det är därför solen inte syns. Därför blir det inte någon pil åt vänster utan bara åt höger. Så då har jag gett ett motexempel som gör att den gäller inte åt vänster. Så det blir implikation åt höger. B har vi lite matte. Vi har en ekvation. X plus 1 är lika med 9. Om jag har den ekvationen. Innebär det att lösningen är x är lika med 2? Ja, vi testar och löser det. 4x plus 1. Plus 1 är lika med 9. 4x är lika med 8. Dela med 2 på båda. Nej, dela med 4 på båda. Dela med 2. 8 delat 4 är lika med 2. Ja, det stämmer. Om jag har den ekvationen så är lösningen x lika med 2. Vilket gör att det blir en pil åt höger. Omvänt. Om jag vet att vi har en lösning x lika med 2. Innebär det att den lösningen löser den där ekvationen? Det betyder att kan vi sätta in det där i ekvationen och det stämmer. Då blir det pil åt vänster. Vi tar x lika med 2 och sätter in det. 4 gånger 2 är 8 plus 1 är 9. Ja, det stämmer ju. Så då har vi en pil åt vänster också. Så pil åt vänster och pil åt höger. Vi har en ekvivalens. C. Vi har en fyrhörning som är en rektangel. Sån där rektangel. Innebär det att fyrhörningen är en kvadrat? Nej, det gör det ju inte. Därför en rektangel kan ju vara avlång. Det är ju inte en kvadrat. Den är ju lika långa alla sidor. Så att om fyrhörningen är en rektangel så innebär det inte att den är en kvadrat. Det kan vara en kvadrat men det måste inte. Ja, vi har en kvadrat. Innebär det att det är en rektangel? Ja, det gör det. Därför att en kvadrat är en sorts rektangel. Så då blir pil åt vänster. D. Vi har en lösning, x är lika med 3. Kan jag sätta in det i den här ekvationen och få det att stämma?
3 upphöjt till 2 är ju 9, så det stämmer ju. Alltså pil till höger. Höger. Ja, vi har en ekvation. Vi tänker oss den högra sidan. Vi har en ekvation x upphöjt till 2 lika med 9. X upphöjt till 2 lika med 9. Vi löser den. X, då blir det plus minus roten ur 9. X är lika med plus minus 3. Ja, men då får jag ju andra svar än 3. 3 är ju ett av svaren, men det blir också minus 3 som blir svar. Därför kan jag inte sätta pilen till vänster. Då måste det bara vara det svaret som gäller. Så det stämmer ju inte. E. Vi har en olikhet. X får vara mindre eller lika med 4. Innebär det att x är lika med 4? Ja, det kan ju vara det. Men det måste ju inte vara det. Därför att x ska ju vara mindre än 4, till exempel 3. Och om x är 3 så stämmer det inte att det är 4. Så då blir det inte någon pil åt höger. Om x är lika med 4, funkar det då att x är mindre än lika med 4? Ja, x är lika med 4 ryms ju i den här olikheten. Alltså kan vi göra en pil åt vänster. Och så sista. Cirkelns radie ökar betyder att cirkelns area ökar. Vi har en cirkel. Vi ökar på den radien. Vi har en radie här. Puff. Sen ökar vi radien. Det betyder att cirkeln blir typ så där stor. Så då stämmer det ju. Om cirkelns radie ökar så ökar arean. Pil till höger. Om cirkelns area ökar, betyder det då att det är cirkelns radie som ökar? Ja, det är det, för att det finns ingenting annat som kan öka i formen. Arean för en cirkel ser ut så här, pi gånger radien upphöjt till 2. Så om arean ska öka, då måste det vara radien som ökar, för pi ökar ju inte. Det är ju 3,14 alltid. Så därför blir det pil åt andra hållet också. Så åt båda hållen blir det pilar. Så det var lite grann om implikation, begreppen implikation och ekvivalens.